slipping, kiss the moon. I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the bottom when I kiss the moon. If you want idag är det fredag. Jag hade tänkt att köra skidor idag igen, men det ser inte ut att vara nattkallt, så att jag misstänker att skaren är lite halvdålig, så då blir det löpning. Jag ska faktiskt köra lite löpintervaller för första gången. Nej, andra pass är förresten. Jag kom igång ganska bra med löpningen, så nu tänkte jag smyga igång med lite löpintervaller också. Det är enkel och bra träning. Tänkte köra i en backe då. Typ 3 minuters intervaller, så det blir jobbigt. Bra. Det är inte dumt att fläska på lite ibland så man får lite flås. Imorgon ser det ut att bli fint igen, så då ska jag upp på fjäll och åka skidor. Men det är ju det som är det bästa med den här perioden. Man kan vara uppe och köra skidor på förmiddagen och sen kan man köra rullskidor, cykel eller löpning så här hemma då. William och Frida var även här tidigare här i veckan, så att igår var vi uppe på fjäll och körde lite skara, så det var trevligt. Medan jag springer och värmer upp kan vi ju kika lite på hur det såg ut igår när vi körde skidor. Uppvärmning klar på plats här i Perniabacken som det heter. Här uppe över ska jag springa. Så ja, det är ganska bra lutning ändå. Så som sagt, 3 minuters intervaller. Och det är skönt och skonsamt att springa upp för så här när man inte är jättevan löpintervaller då. Så slipper man få ont och skada sig. Jag har ganska lätt och framförallt få ont i vaden om jag springer för mycket i början av året då. Så att det gäller att vara lite försiktig. Men det är bara att damma igång. Skönt att få upp lite flås. Tre av 7 avklarade. Känns förvånansvärt bra ändå. En kvar. Då är vi klar. Jäkligt skönt pass faktiskt. Låg mellan 170 och 180 puls, så det var inget jättevräkigt. Min maxpuls ligger på 194, så att det var ganska kontrollerat. Får man ju vräka på lite mer sen när man blir mer van. I eftermiddag tänkte jag faktiskt ut och cykla. Så det blir premiär på det också i år. Det blir gött. Nu är det dags. Nu är vi redo att göra premiär. Nu tar inte jag med mig några reservslang och grejer. Jag hittar inte det just nu. Vi hoppas väl att det inte blir någon punka. Men såklart lär man ju få det nu när man inte har några grejer med sig. Men vi kör väl. Här framme såg jag 3 björnar. Jag tror det var för 5 år sedan. En mamma med 2 ungar som gick över vägen. Jag åkte rullskidor efter den här vägen då. Och precis när jag hade börjat så såg jag att det var någonting som gick på vägen. Sen gick de in och ställde sig här på hygget och käka. Nu ska jag upp till de där vindkraftverken där, så vi kan ju få hoppas på att vi får se en björn idag. Det vore ganska mäktigt. Uppe. Mm.
Fick en chokladboll av John. Ja. Fyll åren. Mm. Det blir chokladboll. Det blev en liten överraskning här. Gott det. Oh, vad varmt det vart här. Ja, tråkigt det. Ja, tråkigt dag att fylla år på. Ja, väldigt. Väldigt tråkigt. Ja. Och så lite tårta då. Mm. 41 kilometer har vi snart åkt. 2:45. Nu börjar skåra ingen med sig. Så att vi ska bege oss till bilen. Håller på att redigera loggen lite grann. Jag använder Final Cut. Håller på att vila lite mellan passen, så då passar jag på att knåpa lite med det här då. Jag ska ut och köra lite rullskidor eftermiddag faktiskt. Så jag ska ut vid 3:30 tiden då. Så jag kommer ligga här och vila och pyssla lite med det här nu medans jag vilar. Det är perfekt att ha någonting att tänka på. Jag kanske lägger mellan 2-5 timmar på att redigera beroende på vilken typ av vlogg jag gör då. En vanlig, ja vad ska man säga, en vanlig, inte så avancerad vlogg. Då går det ganska fort och gör klart den. Då är det kanske 2 timmar ungefär. Och sen ska den ju laddas upp då, det är lite väntetid. Och mesta jobbet egentligen att översätta den då. Alltså utslaget på en hel vecka blir inte så jättemycket jobb egentligen då. Utan det, men det är svårt att kunna göra mer videos under en vecka liksom, just för att ja, men då måste man ju börja planera mycket mer vad man ska filma och allt sånt där, och då kommer det gå mycket mer tid åt det då. Så för tillfället får det bli en vlogg i veckan då. Jag ska fortsätta här och sen ut på lite rullskidor eftermiddag. Rullskidspremiär. Mm. Vad gör du då? Pärmos. Det är lite sånt där. Görs. Mm. Så. Gott. Mm. Köttbullar. Hemmagjorda. Bäst var ju helt klart förmiddagen då. Var vi nästan ute i 3 timmar och körde. I fint väder. God morgon! God morgon! Söndag morgon! Lite löpning står på schemat. Det går jävligt långsamt idag. Ja. 6 tempo nu. Och det är ju inga skog som det är så. Ja. Eller? Jag snackar om. Det finns ju två möjligheter. Vad sa du? Det finns ju två möjligheter. Båda är lika sjuka. Antingen så lever ju vi ensam i det här universum. Och det är ju ganska stört om det är så. Eller så finns det ju annat liv. Jag har ju ingen jävla aning. Ut i rymden tänker du? Ja, fan jag är helt sliten nu. Det är därför jag börjar prata sånt där skit. Det är tungt att tänka på. Jag ska ha haft större processer som man kan processa lite. Vi försöker lösa de där existentiella frågorna nu innan vi är hemma alltså. Nej, alla innan vi är hemma. Vi löser det där. Ja. Sätter in i det här då. Om ja. Universum är oändligt. Ja. Då måste det ju finnas oändligt många galaxer som är lik våran. Ja, egentligen. Då måste det finnas oändligt många Jens Burman. Fy fan vad planeter som är exakt som jordklotet. Ja. Ja. Då måste det alltså finnas oändligt många Jens Burman som står och filmar exakt samma sak just nu. Ja. Men det är fan super. Det där var IQ 200 plus det. Det teoretiskt där. Skulle det kunna vara så. Har vi någon astrofysiker här som tittar på vlogg som kan svara på det här. Vi behöver hjälp. Ja, men lyssna. Ja, och sen är vi i en galax då som är jävligt svinstor. Ja. Och vår galax ligger i universum med massa jävla galaxer. Ja. Stjärnor och planeter och ljusår och kosmos. Tänk dig liten du är. Sen har vi ju vi kometer som står här då. Kometer. Vi måste också finna.
Är det här det? Bajs, kobajs. Nej, koskit tror jag att det är. Koskit. Nu är Emily planterings-mode. Yeah. Men en fråga, hur luktar det i bilen nu då? Nej, men faktiskt ingenting. Det är brunnit skit, så det luktar faktiskt lugnt. Ja, gött. Ja, så var ingen fara. Värn då. Så att man inte förstör bilen. Och sanera den. Nej. Den såg tung ut den. Ja. King. Jag tar den lätta. Ja. Yeah. Jag ska till och bära bajs, ja. Så denna vlogg är slut. Det är söndag. Vi ska bära bort lite bajs och börja i ordning för att plantera kryddor och sallad och... Mm. Jag vet inte allt. Blommor kanske? Lite blommor, men sen... Rödbetor, grönkål, allt möjligt. Lite mix där. Mm. Tack för att ni har kollat. Prenumerera och gilla videon så blir jag superglad. Så syns vi nästa vecka. Ha det bra. Hej då. Tror du den här är en fet larvi? Mm.